Willys, Lars, Willys, här finns det grejer, kolla. Willys, jag ska ha en liten curry, jag ska ha en röd curry, Lars. En röd curry, en liten curry. Jag ska shoppa loss lite här. Alkoholfritt där. Här. Kurvar. Kurven och kurvens lilla mamma. Här. Fänkålskurv. 32 spänn. Fan, det köper ju inte jag alltså. Jag är så jävla snål, säger Lars. Jag käkade räkor igår, Lars. Rekor. Ja, rödbetssallad har jag. Nej, blåkorven här. Ugnslänken. Onimacka då. Nej, riktiga skojare här, Lars. Fan vad de skojar och skämtar, vet du. Jag har ju prinskurvar, kycklingkurvar. Jag skulle ha filmjölk. Viljet har. Dadlar i olika sorter. Godis, 13 kronor, Lars. Dressing, amerikansk, det är bara skit. Det är bara gift. Gift. Råkhalvor. 20,95. 2,3. Fan, så dyrt. Det blir gott. 5 för 16. Man fick ju för fan en för 10 spänn. En för en krona. 10 för 10. 10 för 10. Nu ska vi ha riktig filmjölk. Ingen jävla snän. Ingen Arlas skitmjölk. Det skippar vi. Här har vi Coop filmjölken. Änglamärken filmjölk. Ska vi ta? A-fil. Nej, men det är så jävla tjock ibland, vet du. Coop Lättfil. Det är 13,90, Lars. Det sörplar vi oss. Det är en skyltjävel här också. Halkskydd. Lars, två liter mjölk, två liter. Skaldjur ska vi titta här. Lars här. Här. De här syrimsticken har blivit dyra, 12 spänn. Vad fan de kan. Att de bara törs. Jag ska ha över bannagryn. Vad fan hittar jag den någonstans? Jävla sjukt. Bannagryn. Hur är det med soja? Vad fan. Oj. Fan, de kan ta betalt här, vet du. 2 för 99. Ska vi gå över till Röbergs lila, Lars? Jag väntar på tillbud. Mannagryn. Mannagryn, Lars. Mannagryn. Vad fan finns mannagrynen där? Mannagryn. Mannagryn. Det är svårt att hitta. Mannagryn. Fan. Det är så jävla svårt. Mannagrynsgröt, Lars, det är fan gott alltså. Det är fina grejer. Hör du, här. Mannagryn. Fan, det hittar inte jag alltså. Alltså, om man inte har som på andra ställen så man kan slå på skiten. Man kan slå på varan. Nej, fan. Nej, salt. Vad fan kan det finnas? Bas. Ris. Bulgar.
Elgrim. Vad fan. Linspapp. Snabbmakaroner. Nej, jag skiter i de där mannagrynna. Det ska vara så jävla svårt. Här då. Här är det. 19 spänn, Lars. Vad skulle du ta? Coops, det är 500. Det här är ett kilo. Det måste ju bara ta sån här. Jävla dålig påse bara. Lars, han förstår sig inte på sånt där. Mannagrynsgröt, vet du, det är gött. Den stärker magen. Magmusklerna. Jag vet, det ska du veta, Lars.